Janne, under tiden vi går, ja. Prototal. Hur länge har Prototal funnits? Ja, det är ju i över 20 år. Ja. Och började som en prototypverksamhet av 3D-printade produkter. Just det. Och även plåtartiklar då på den tiden. Just det. Men just nu är vi fokuserade på polymera produkter. Polymera produkter? Ja. Yes. I alla typer av tekniker. Ja. Så. Ja. Och vi ska tränga oss fram här, Mattias, i liksom hela gapet av människor och glida upp här. För ja, ni ser ju, det börjar bubbla redan av liksom så här härlig mässdramaturgi. Och det är bara tisdag förmiddagen så länge. Absolut, jag har precis börjat. Hur ska det här bli liksom? Ja, det ser väldigt lovande ut. Ja, verkligen. Och monten som vi ska se här, så ska ni visa upp lite produkter kopplat, ja, med. Och jag tänker att här finns ju, som du sa innan, en ganska vanlig föreställning om att kanske 3D-printing handlar om vi stannar till här lite, så 3D-printing ibland handlar om just prototyp. Men du sa du i studion, nej, nej, nej. Den tiden är förbi. Här pratar vi serieproduktion. Absolut. Prototyper är fortfarande aktuellt, givetvis. Men 3D-printtekniken har utvecklats så pass mycket så den går absolut att använda och används till väldigt stor grad. Faktum är att över 50% av allting vi 3D-printar är faktiskt serieproduktion och inte prototyper. Oj. Då tänker jag så här, är det liksom den stora uspen i det här, om man får säga så, är det den korta ledtiden? För du var ju på det här att det går ju väldigt, väldigt fort till att en kund kan ha någonting i sin hand. Ja, det är ju uspen vad det gäller prototyperna. Ja. Men om man tittar på produktionsdetaljerna så, ja, är ju uspen snarare att om kund vill göra en förändring i sin artikel. Ja. Det kan vi göra över en sekund. Ja. Har du ett formsprutningsverktyg så är det förenat med stora ledtider, stora kostnader och så. Så att det är fördelen. Just det. Är det också det? Jag tänker liksom, produktion ibland kan ju gå upp och ner. Det kan ju vara som liksom vågorna på havet. Är det också en stor fördel, tänker jag, med att man faktiskt kan skruva på och av på ett helt annat sätt i... Absolut. För 3D-printing producerar vi ju bara det som behövs. Ja. Det går ju så fruktansvärt fort så man behöver inte ligga på lager, utan vi levererar det de antagna kunden vill ha just för dagen. Just det. Och nu tänker jag så här, Mattias, du ska få glida lite ditåt. För jag är lite nyfiken på att se om vi har någon av säljarna här som kan snacka lite om produkterna. Det har vi, det, ja, har vi. Ja, men nu gör vi det. Vi kan be våran kamrat Ronny komma här. Ja, men Ronny, ska vi haffa Ronny. Det här, och det här är ju såna här produkter man vill ju liksom bara börja klämma och känna på dem. Ja, precis. Liksom. För här ser vi ju... Det här är ju dessutom, vad jag kan ana, är någon form av ryggskydd. Just det, till, just till POC, det. Va? Ja, ja, det är det. Och den där är 3D-printad. Och den är dessutom i ett TPU-material, så den är lite mjukare. Just det. Än en vanlig printing. Och här ser jag att Ronny Pettersson är redo. Och då ska du få låna micken här av Jan lite. Och, ja, hejsan. Ronny, du jobbar med sälj på Prototal. Ja, det stämmer det. Ja, gött. Och vi pratat med Janne här tidigare om att ja, men ibland så tänker man ju det förknippat med prototyp, men vi har precis lärt oss att det är en stor del av detta som är serieproduktion. Ja, men så är det. Det kommer ju från prototypverksamhet, ja, men idag har tekniken utvecklats så mycket så att vi har mer än hälften egentligen i serieproduktion. Exakt. Och det går väldigt fort här nu. Ja, väldigt fort, säger han med ett leende på läpparna, och det gör ju också att vi glider in i det vi står här. Vi kollar på ryggskydd. Det här är jag lite nyfiken på. Det här, ja, det här är ju en väldigt unik produkt som har kommit fram på marknaden, och det är ju egentligen en traditionell cykelhjälm, fast innanmätet då är 3D-printat i PA11 heter materialet, som är egentligen vegetabilisk olja då. Det som är det unika med detta är att via en app så skannar du av ditt huvud och får exakt form på. Ah, du kör runt liksom? Den kör runt där. Ah, okej. Okay. Och så då får du din egen hjälm som är custom fit då, så att säga. Och tester på den här hjälmen visar att den har faktiskt 20% bättre stötupptagning än en traditionell cykelhjälm då. Så den fungerar väldigt bra. Just det. Och här är ju detta kopplat mot, tänker jag, verkligen det vi pratade om i studion tidigare, nämligen innovativiteten, hur snabbt, ja, den kan få fötter. Ja, att, ja, man direkt kan gå till det här.
Och när man kikar på det här så pratar vi lite komponenter och sammansättningar och annat. Och jag ser att ni också har en hel del sånt här. Och Janne, du har något i din hand där. Ja. Ronny, berätta lite, vad är det här för någonting? Ja, det, när vi åker ut till kund så vill vi ju gärna hitta möjligheter där man kan gå över till 3D-print. Och det här var ett gott exempel egentligen, en maskinkomponent som bestod tidigare av 6 stycken olika bearbetade metallkomponenter som var sammansatta på något klurigt vis. Och den här detaljen är svår att formspruta, men däremot går den att 3D-printa. Så vi har ju sänkt totalkostnaden enormt mycket genom att ta bort de här metallbitarna och bearbetningen där och ersätta det med denna 3D-printade detalj. Och det är ju helt friform. Du kan få, ja, du behöver inte tänka på baksläpp eller andra grejer i verktyg. Nej. Utan du gör den precis som du vill, helt enkelt. Just det. Ja. Känns väldigt roligt att jobba med det här, va? På en mässa som denna. Ja, jag ser det. Jag ser det. Jag tänker att vi beger oss bortåt, för det finns mer produkter att visa. Absolut. Vi kilar bort här. Vi kan väl titta här då kanske också lite. Ursäkta lite här. Ja. Här är ju en liknande produkt faktiskt som cykelhjälmen här borta. Att du går till din optiker, de mäter av ditt ansikte och du kan i princip få dina egen designade glasögon här. Med vilken färg du vill. Så de här glasögonen, skalmen alltså är ju, eller bågen är ju 3D-printad då. Ja. Så det här producerar vi i Danmark idag till företaget Monocool då. Men det är också något vi tror kommer komma på stor front. Och det är ju givetvis serieproduktion då. Just det. Om jag lånar din mick lite så ska jag flytta över till Janne här. Jag måste bara fråga dig då, Janne. När man jobbar med de här produkterna och liksom innovativiteten, vad är det absolut roligaste med att jobba med den här typen av verksamhet som Prototal? Alltså det är ju tillsammans med kunden hitta ett helt annat sätt att få fram deras produkt och att hjälpa dem uppfylla sina mål med sina produkter. Just det. Och du pratade ju i studion om, så sa du så här att, men vi får ju missionera nu när världen öppnar upp och vad det faktiskt är vi kan vara lösningen på. Hur nyfiket känner du att det är där ute? Är det liksom öppna dörrar eller är det ibland ett liksom lite så här konservativt bändande, eller är det en blandning? Ja, det är nog en blandning skulle jag säga. Vi har ju haft och har frukostmöten här till exempel där vi bjuder in kunder där vi ska få också till för att visa det vi gör i verkligheten. Och vi är faktiskt positivt överraskade över intresset, över hur många som vill komma till oss redan innan mässan öppnar. Just det. Så att, men sen är det andra ställen också kanske där det är lite mer konservativt. Och där får vi jobba på ett annat sätt för att övertyga om möjligheterna. Just det. Och då tänker jag att man kanske ibland behöver de här typexemplen. Ronny, som du visar, och jag vet att vi hade lite andra case här bort också. Ja, precis. Ska vi ta och kila bortåt? Ja, det kan vi göra. Vad är det vi ser här, om du ställer det här? Vi kan väl titta på de här då. Och det här är ett svenskt företag, relativt nystartat, som har kommit på då att man ska, gör man formen på ett par skidglasögon på det här viset. Så får man bättre vidvinkelsyn. Men de måste ju börja någonstans. Och då började vi med att ta fram en prototyp 3D-printad till dem. Just det. Nästa steg så la vi färg på det. Och sen har vi tagit fram ett verktyg till detta. Då, så att vi nu är det i serieproduktion. Och vi säljer dem faktiskt på mässa med 20% rabatt här. Det kallas fluga, de här. Väldigt snygga. Väldigt snygga. Eller så, ja, väldigt snygga. Det där är ju... Men det här är väl U-typen liksom från ax till limpa? Ja. Hur snabbt det kan så vara? Det. Och vi ser ju också idag när tar leveranstid från Kina på verktyg och annat här. Det tar väldigt lång tid att komma igång i projekt ibland. Mm. Kan man komma igång då med 3D-print, och vi bygger också våra egna aluminiumverktyg för att komma igång då i huset. Mm. Så att vi kom igång mycket tidigare än vad man kanske gör på annat håll. Då. Det är också en stor fördel som vi har då. Just det. Sen när det väl blir serieproduktion så har vi även högvolymsmöjligheterna då. Just det. Jag tänker så här då, när man ser det så tänker man, wow, då är ni med hela vägen och håller handen. Yes. Liksom, på vilket stadie kan man börja om man tittar på detta nu och tänker... Prototal vill jag ju hugga tag i. Liksom, hur mycket måste vara klart, eller hur mycket konsultativ hjälp finns det att få inledningsvis och sådär? Ja, först och främst har vi ju säljteam då, men vi har också projektledning. Ja. Så vi är ju med från starten. Vi kan mycket väl guida en kund när de har ett 3D-underlag, så säga att gör lite justeringar där, gör lite så, vi gör lite si och så tar vi hand om det här.
Vi tar ju inte över själva ägandeskapet av underlaget, men vi kan hjälpa till att komma rätt där så att det blir anpassat för 3D-print eller även för verktyg om det skulle vara det då. Just det. Så vi jobbar ju tätt med kunden på det viset. Mm. Så det är egentligen vår grej där, att vara med så tidigt som möjligt och hjälpa kunden att hitta rätt där. Jag frågade Janne här tidigare när vi satt i soffan, så frågade jag, är ni peppade på mässa? Och jag måste ju ställa den frågan till dig också. Är du peppad på mässa liksom, till slut och vara här? Ja, men det här är ju askul. Det är ju länge sedan nu, men det är ju 2 år sedan. Nej, och det är ju mycket folk man känner igen här då sen innan. Och man märker på alla här att man har nog längtat efter det här. Mm. Ni har ju verksamhet här i Jönköping. Ja. Och berätta lite, vad har ni mer ställen för oss som inte känner till? Ja, i Jönköping har vi en blandning egentligen av 3D-print och formsprutning i lite lägre volym. Sen har vi 3D-print i Ystad, också en jättefin fabrik. Just det. Sen har vi formgjutning då, eller formsprutning i Götene och i Malmö. Ja. Där vi kör storvolym då, det är i Sverige. Ja. Sen har vi produktion uppe i Trondheim, där vi har en blandning. Och sen har vi utanför Köpenhamn och i England. Just det. Och förra veckan så köpte vi faktiskt ett bolag, ett 3D-printbolag i Italien då, som heter Prosilas. Just det. Som också ingår i gruppen nu. Så vi är på 8 olika ställen. Just det. Ja. Jag lånar micken lite här och skickar över till Janne igen och frågar dig frågan då. Tillväxten på det här, om man tänker bolagsmässigt, liksom hur mycket är export och hur mycket är svenskt och vad är tillväxten någonstans? Ja, alltså huvuddelen av det vi producerar i respektive fabrik hamnar ganska nära fabriken. Just det. Men vi har också ett utnyttjande mellan fabrikerna, men det är inte majoriteten skulle jag säga. Så det är graden av export är ganska låg från respektive land. Just det. Du var ju på det här innan, sa när vi satt i studion, att det är ju också en del i eran stora affär att kunna växla mellan fabriker. Att det är inte säkert att den fabriken där vi har lagt den är den som gör den, utan någon annan. Det här lite krantänket och att man får jobba med det man är bäst på. Ja. Är det också det som gör att ni letar nya marknader och nya, vi har det om förvärv här och annat, eller berätta lite, för ni växer ju väldigt mycket. Ja, det gör vi, och det gör vi både organiskt men även genom förvärv. Och man kan säga, vi har idag alla tekniker som finns att tillgå, kan man säga, inom polymera produkter, precis som Ronny sa, alla typer av 3D-print, vi har formsprutning i aluminium och vi har formsprutning i stål. Så förvärven nu handlar mer om geografisk täckning. Att stötta våra stora kunder över hela Europa. Det är det som pågår just nu. Ja, bra. Och Ronny, om man då skickar tillbaks här och så står vi här på mässan nu. Det är tisdag förmiddag och så tittar man på det här kanske idag live här nu på olika skärmar. Eller under morgondagen eller senare eller vad det är. Varför ska man då docka förbi Prototals monter? Ja, det är otroligt spännande här, för vi är ju med från starten i alla nya projekt egentligen inom svensk industri. Och vi tar kunden i handen och följer med hela vägen. Så vi har ju redan visat ett gäng rätt roliga produkter. Så, och är det att man är i startgroparna för ett nytt projekt, så är vi ju väldigt behjälpliga här. Ja. Och vill vara med. Man får gärna komma förbi på en kopp kaffe också. Ja, just det. Det är obligatoriska kaffen. Men jag måste ju också, det är ju som så här att ni ser ju inte det, men vi ser ju det. Mattias som håller den här kamerariggen har ju liksom en utrustning på sig för att kunna bära allt det han har på sig. Jajamän. Och jag ser, om vi bara vänder blicken lite hitåt, Mattias, att sånt du bär just liksom upp hela din verksamhet med, den har vi också här. Vad är detta, Ronny? Ja, men det är vi, just den utrustningen som Mattias har där har vi ju faktiskt tagit fram en gång här, så att vi har ju tillverkat de här bitarna och framförallt spännena och det här runt omkring. Inte själva de mjukdelarna, men de andra delarna här då. Detta är alltså 3D-printat? Ja, så vi har faktiskt de detaljerna liggande i montern 3D-printade på annat ställe. Och så sen är det, nu när det gick upp i lite större volym, så är den formsprutad då, just här då. Men det finns båda kopplingarna. Men det började som en 3D-print och så sen gick det upp i för stora volymer. Och då gick man faktiskt över till formsprutning i det läget. Just där det. Då.
Och där har vi också förflyttningen du pratar om, den här möjligheten att när du når en viss typ av volym, så alltså där Prototals erbjudande är, så kan du gå över i formsprutningsdelen och kunskapen runt det. Ja, det är ju det vi ser som vår absoluta storhet helt enkelt. Vår geografiska täckning, men framförallt att vi kan följa med kunden genom hela deras produkts livscykel, och vi kan på ett helt opartiskt sätt hjälpa kunden välja teknik. Just det. För vi har alla tekniker, så vi behöver inte prata för en specifik teknik. Ni behöver inte sälja in någon specifik. Nej, så att jag menar, det finns många duktiga företag som har delar av det vi har, men vi har allt. Det är vår storhet, skulle jag säga. Just det. Och med det sagt så vill jag önska både Ronny, Janne och alla andra här på Prototal stort lycka till på mässan. Tack så mycket.